HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Ja, vi är inne på upploppet av årets hockeyallsvenska serie och vi möter Södertälje i den tredje sista matchen här i Jesper Kokkonen i Husqvarnagarden. Ja, hur känns det nu i laget sådär när det börjar liksom närma sig slutet på grundserien? Man märker att slutspelet håller på att krypa på här nu, så det ska bli väldigt roligt och nu ska vi bara avsluta snyggt de här tre matcherna. Hur märker man att det närmar sig? Ja, framförallt på vädret ute när det är vårkänslor nu och solen skiner. Med enorm glädje i gruppen och alla känner att slutspelet är runt hörnet här. Ja, men är det liksom i laget här nere, känns det som att det blir en anspänning som ökar lite grann? Ja, men det tycker jag. Jag tycker det märks speciellt här på träningarna nu. Vi har haft väldigt bra träningar här på sistone och det känns som att nivån bara höjs här. Jag avslutade ju förra veckan på ett väldigt fint sätt med dubbla segrar. Både fredag och lördag var liksom, var det bästa med de där två matcherna om du kollar rent spelmässigt? Det är väl hur stabilt vi spelar. Över 60 minuter i båda matcherna. Jag tycker vi mal ner motståndet och är starkare över 60 minuter. Ja, det var inte vilka matcher som helst. Det var ju tvåan och trean. Så där. Var det extra viktigt att få en sån här bra prestation mot de där två lagen, tror du? Ja, men det tror jag. Det är två topplag som vi kanske möter på här om någon vecka. Så väldigt skönt att slå båda de lagen. Det här med att spela hockey 60 minuter, det har ju varit ett mantra under säsongen som ni har sökt lite grann. Vad är det som har gjort att det liksom har funkat bra den senaste tiden, tror du? Jag tror vi börjar komma in så långt i säsongen att det är nu bitarna ska sättas på plats och det gäller att få de här 60 minuters prestationerna. Och ja, det är väldigt skönt att vi har fått dem just nu. Mm. Karlskoga i lördags då. Två kassar. Ja. Skönt att hänga lite igen. Ja, verkligen. Och ja, så här mot sitt gamla lag, så ja, extra skönt. Vad betyder det liksom att få göra några mål sådär? Jo, men det är klart det är kul. Det har inte blivit jättemycket den här säsongen, så nej, men det är extra kul. 37 segrar står över 71 på just nu. Du har ju sjungit Dirlanda kanske, ja, 36 av dem i alla fall. Tommy Hutta hoppar in någon gång för dig sådär. Är du redo att sjunga en 38:e gång ikväll? Ja, verkligen. Det hoppas det blir många till. Vad kommer krävas ikväll mot Södertälje, tror du? Jag tror en insats som vi har haft i två senaste matcherna. Det är ett hungrigt lag som kommer hit idag och spelar en väldigt viktiga poäng. Så det gäller att vi är på hugget från start och ja, verkligen är beredda att prestera i 60 minuter. Ja, just det som du är inne på lite grann. Ni möter ju tre lagar nu som har ganska mycket att spela för. Ja, kanske inte Troja då, men de andra två i alla fall. Bidrar det liksom till att ni måste höja er också? Ja, men det tror jag. Hade det varit två lag som inte hade något att spela för så kan det lätt bli avslaget. Men det är så mycket på spel hos de här två lagen, så jag tror det kommer öka intensiteten i matchen. Härligt. Stort lycka till ikväll då. Tack.